Ja, det är tid för laguppställningarna då, rent grafiskt. Spelare att titta lite extra på i detta Villa Lidköping, utan tvekan nummer 21, Kristoffer Edlund. 7, Joel Broberg. Nummer 23 också naturligtvis, Johan Löfstedt. Det finns många offensiva spetsar i detta Villa Lidköping. Kloka, smarta, intelligenta Västerås som nyttjar de krafterna de har, såväl defensivt som offensivt. Viktiga spelare här utan tvekan då, Landström 39, 96 Spångberg och Sjöström och Kjellson som libero respektive målvakt. Domarna i den här matchen, det är Daniel Labe, Patrik Berglund och Per Jakobsson. De har fått den stora äran att döma den här finalen, och det är ju en kamp om att få göra det också. Och tänk alltså att vi har återigen en bandyfinal, och det har spelats bandyfinaler varje år sedan 1907. Det har inte brutit ett enda år. Och det är häftigt att titta på de här finalerna år ut och år in. Och nu spelas det inomhus. Och det är Västerås mästarna som har bollen och sätter full fart framåt. Det var 6 mål på 13 minuter i damfinalen. Blir det något liknande här? Ja, då vet jag 17 om jag orkar. Nej, det skulle vara läckert, men... Vilken start där, VSK till attack direkt på hemmaplan. Yta finns till höger nu för Västerås, bollen kommer också dit. Julén, oh. Fint anfall. Oh, vilken räddning utav Timfors. Strålande räddning, och det är den tredje hörnan då för Västerås. Några riktigt sevärda anfall som vi ser nu. Ja, fantastiskt fin där. Den här passningen från Emil Julén rätt igenom Villa. Andreasson följer med Robin Andersson centralt. Det öppnar ju upp för Fagerström som har ett jätteläge där. Som du hade i landslaget. Stämmer bra. Gissar vi på skytte på andra, tredje kille. Nummer 9, 31. Ja, här är du. Det blir farligt här ändå. Väljer de att spela till varandra, och vilken smäll! Ja, vilken smäll! Och det är en smakstart här utav Västerås, och de tar också ledningen. Och han gjorde inte mål i förra tillfället, men han gör det nu. Ja, en fantastiskt fin hörnvariant utav Västerås. Där de släpper bollen långt bak, Villa flyttar över sitt, vi ser det här. Släpper bollen långt, Landström tillbaka till Fagerström. Vet inte om det där var intränat, om det var meningen att Landström skulle skjuta där, men vart uttryckt. Man får ut den jättefint till Fagerström som slår upp den i första krysset. Föga överraskande Landström framspelare. Ja, det är utökat. Det är 2-0. Fagerström igen. Ja, det är tvåmålsskytt. Och Micke Karlsson, tränaren, sa att det är viktigt att få en bra start mot Villa Lidköping. Så de inte har flow, så de inte har go, så de inte har rytmen. De vill inte jobba i uppförsbacke. Det är 2-0 för Västerås. Nej, så är det. Och jag satt faktiskt precis och tänkte på innan den här hörnan, innan de här två hörnorna. En jätteviktig tid för Villa här nu, att de behöver ha längre anfall, tydligare anfall. För Västerås på rus är jättejobbigt att möta, och nu är det ju på hemmaplan också. Så nu kommer en jätteviktig tid för Villas del här nu. Vad gör man av matchen just nu? Han släckte ut av Felix Persson, ett superläge och knacka in den där bollen. Det känns som på den och räddar. Det var Tim Persson också. Villa är lite rostigare i matchtempot. Det är inte bara att träna upp sig liksom i matchtempo, utan det får man via matcher. Görling, det här är läcket. Oj, oj, vilket mål! Åh, vad snyggt! Görling av alla. 2-1. Ja, stark. Vilket teknik han har där. Får kliva in centralt på Villa. Ser ut som att han drar en backen högt. Och det där var viktigt för Villa. Oj, vad viktigt det där var för Villa. Oerhört viktigt. Det var ju gränsfall på timeout-läge. Där, en skopa, en backhand i krysset. Oerhört snyggt av Björling. Där hittar han in, starkt. Ah, snyggt. Ja. Det blir inte så mycket vackrare än så här när båda lagen är på humör. När båda lagen stundtals spelar riktigt bra som Villa Lidköping nu. Löfstedt med den där passningen ut på andra kanten, och så kommer ett skott. Simon. Jättefint anfall av Villa. Nej, men du har rätt i det du säger. Vi måste se sportens storhet, och det får vi se här. Bra spelare, bra kvalitet. Båda lagarna sliter som attan för att hålla upp defensiven, men spelarna är så skickliga och löser ändå. Såg du vad de offrade sig där i Västerås? Ja.
Och få en sån där bantyboll på sig med så lite skydd, det struntar de fullständigt i. Första hörnan i matchen då för Villa Lidköping. Fyra skyttar uppställda, det kommer också åkandes ytterligare spelare. Det kommer ett skott där, och det är 2-2. Det är 2-2. Ja, självklart. Kristoffer Edlund kommer åkandes bakifrån. Och 2-0 har blivit 2-2. Och för Villa att få komma tillbaka ifrån ett underläge. Oj, vad det här kan betyda mycket. Och oj, vad det kan betyda mycket för Villa och Kristoffer Edlund att han får göra ett mål hyfsat tidigt i matchen. Alldeles strax ska du få utveckla det, för vi tittar på repriser. Så här går det till. Nej, det här är ju det nya i sporten då, där du har skyttar som åker in, så att det blir svårare. För många lag är så jätteduktiga på att scouta motståndaren och veta exakt vad spelarna skjuter. Då har ju många lag tagit efter att man åker in, för då är det mycket lättare att tajma. Eller lättare att tajma. Det är svårare att läsa vart de exakt ska skjuta då. Ser att Västerås sätter lite mera tryck på Villas högerförsvar. Man slår fler passningar utanför Martina, eller Andreasson och Felix Persson. Man anfaller generellt lite mer där ute, tycker jag. Och det är farligt på returen. Och det är mål igen. De har vänt underläget till ledning på bara några minuter. Ja, sjukt. Det är sjukt. Och vi pratade timeout för några minuter sedan. De tar inte timeouten och gör mål istället gång på gång. Och det är protester här från VSK, med målet är godkänt i 3-2. Ja, rätt var det naturligtvis att inte ta timeouten där och då. Med facit är han nu, men där och då kändes det så. Martin Hammarberg, jättebra skytt, långt bak. Där ska vi se. Det ser ut som han tar högt uppe på en västeråsare. Jag vet inte vad de... Jag måste se reprisen där. Martin, där. Ja, du, var den inne den där? Nej, vi kan inte avgöra det härifrån. Vi får kolla, lita kolla på domaren. Titta nu. Där, Fagerström skridskor vid stolpen. Ja, han står ju väldigt bra, domaren. Ja. Ja, vi får lita på det. Så är det. Det var inte lätt att se det, det ska vi säga. Nej. Titta på nu på nu den främre stolpen här. Titta också på domarens placering. Ja. Vi får helt enkelt lita på honom. Han är 1,5 meter från situationen. Han ser absolut bäst på hela arenan. Persson till Broberg. Åh, vad fint. Och Kjellson har ju några riktigt förstklassiga räddningar när Villa här har kunnat utöka. Och det är dömt. Villa Lidköping frislag i utmärkt läge. Ja, vi måste berömma målvakten i VSK, Henrik Kjellson. Ja, han har gjort några riktigt bra räddningar, avgörande räddningar här nu. Och hålla tillbaka Villa. Där, Löfstedt. Jättefin räddning. Nybliven pappa. Härliga tider. Dock lite sömn. Ja, det är det definitivt. Ja, det är ett mål. Ja, men vilken träff han får på. Martin Hammarberg. Ja, gör sitt andra mål. Och 0-2 har blivit 4-2. I en nästan till makalös vändning med tanke på hur det såg ut. Ja, det är verkligen oerhört starkt av Villa. Starkt av Villa. Mer starkt av Villa än klämt av VSK, måste jag säga. Frågan är om inte du ska mura bort en skytt därifrån. Står de med en skytt, Villa? Ja, det gör de. Ja, det... Du måste vara ärlig och säga att det där är svagt av VSK. Det är faktiskt ett alternativ. Alla vet om att han har ett bra skott. Ja, det där ska muren ta bort. Vi ser ju... Och ställer upp samtliga spelare, för det här är det sista som sker. Den där kan man inte gå igenom. Försöker du lyfta in den? Jo. Ungefär som Sanna Gustafsson gjorde tidigare idag i damfinalen. Då gjorde hon mål. Många som applåderar framför oss här på kommentatorsposition. Framförallt Villa-supportrar. De är nöjda med det som har utvecklat sig till att bli en riktigt bra första halvlek för Villa Lidköping. Som vänt underläge 0-2 till 4-2. Jag tycker det är intressant med de här första minuterna ändå, att det är ett hyfsat
passivt lilla Lidköping som uppträder. Det är lättare sagt än gjort. De har säkert sagt att vi måste vara aktiva, men sett ur ett Villa Lidköping perspektiv lite oroväckande starten här. Ska vi se om de kan göra något annat då? Löfstedt, ja, är ju så trygg och säker med boll. Klokt. Får de vila lite med boll. Fin skridskoåkning. Sävström som gungar fram och tillbaka. Ja. Ja. Finns yta på andra kanten när den speciella målskytten Johansson är. Fyller de på i andra vågen med folk. Fagerström som har ett tungt skott! Oj, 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 oj. Ja, det är ett makalöst skott han får på. Tredje målet i matchen för Fagerström. Ja, vi sa ju det. Fagerström skott, se upp. Och så han skjuter! Ja, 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 ja. Det är det här han ska pyssla med. Han ska inte hålla på det finstilta, utan han ska vara en kraft utifrån. Gör det enkelt. Kom till avslut. Och skridskor. Han ser ut att sitta högt första stolpe. Får se här om han har en bättre vinkel här. Ja, nu får de det här målet. Det här tror jag var jätteviktigt för matchen. Villa 5-2 eller 4-3. Ja, men vi pratar om det du och jag. Får inte vara passiva nu i Villa Lidköping. Ja, tillkastad situation. Och då är det en replik. Då är det en replik. Ja, det är ett kolossalt viktigt mål han gör där. Åker fram till fansen, Kristoffer Edlund. Vad tar det mellan målen? Ja, ja, någon minut. Det är 5-3 och Edlund igen. Vad är det vi säger? Man är extremt sårbar direkt efter man har gjort ett mål. Nu ska vi se, det ser inte ens ut att vara en målchans. Starkt. Starkt han bryter in där. Ja, han drar den efter isen. Stolpe in bort. Ja, precis. Precis. Ja, matchen fortsätter på den inslagna vägen. Ja. Ska vi få en hel final så att säga utan Lars Wacker. Maler på här ute på vänsterkanten. Jonsson. Spångberg mer delaktig här i den andra halvleken. Lämnar över det här till Wilén som provar skott. Och det är mål. Ja, det är 5-4. Vilken otrolig match vi upplever. Ja, det är en av de bästa SM-finaler jag har kommenterat under mina 17-18 år. Ja, den här matchen kommer att leva till sista stund. Det är känslan. Jättefin. Västerås vänder tillbaka anfallet. Ja, egentligen momentet tidigare. Man vänder tillbaka på samma yta. Villa tror att man ska... Smart. Ja, jättesnyggt skott. Villa tror att man ska byta sida, sarg-sarg, men Västerås tar tillbaka bollen på samma yta. Viktor Spångberg hittar Wilén lite i djupet. Här tror de flesta, där tar de tillbaka bollen istället för att byta sida. Timeout. Killar, det är 35 minuter kvar. Vi vet vad vi sa i halvtid. Lugna, fina. Vi matar på. Vi spelar oss till rätt målchanser, eller hur? Yeah. Lugna, fina. Defensiven samma uppifrån och ner. Håll höjd i defensiven. Med långa anfall nu. Vi kommer få våra lägen. Ska vi ta det här? Okej? Bra gubbar. Några år till. Edlund, ska han göra sitt tredje mål? Vilken träff! Reagera Kjellson! Han är vid stil! Det är Fagerström i VSK. Det är Edlund i Villa. De två har en kamp. De fortsätter att göra mål båda två. Edlund, det är ett otroligt hårt skott. Jajamän, skjuter snabbt. Den knack i första krysset där. Egentligen ett anfall som strular lite. Där bryter ju Västerås. Där Joel Broberg får fram den där. Där, rappskott. Libron kryper lite. Starkt ändå av Edlund och få till ett sådär snabbt skott. Där stänger han klubban och så sätter han bara högt upp. Starkt att få fram den där bollen också i närkampsspelet i momentet innan. Ja, Joel Broberg. Grön för grönvitt med den där bollen. Ja, det går fram. Timfors räddar igen. Returen ut till VSK. Och han får den där bollen, Timfors. Bra skottläge kanske farligt, för Landström farligt. Som dribblar. Tar sig förbi. Det är dömt straffslag i 73:e matchminuten.
Och det är återigen Landström som är initiativtagare. Ja, de där ytorna vill du inte att Martin Landström ska få bollen när motståndaren är osorterad och han kommer rättvänd. Jag ska se om han träffar han. Han blåser straff, då är det straff. Det ser ut som en solklar straff, men jag ser inte om Andreassons klubba slår i kullskridskorna riktigt där. Daniel Johansson åker i alla fall och hämtar boll mot Jesper Timfors. Johansson har ännu inte klivit fram i den här finalen. Klivit fram i den avgörande SM-semifinalen med sina fyra mål då. Kliver han fram här och reducerar till 6-5 i matchens... Ja, inte slutskede, men vi närmar oss slutskedet. Intressant läge, straffen kommer här. Åh, den är i målramen! Och returen går ut! Stolpen. Och Timfors jublar utanför bild. Det är ramträff och det är alltjämt 6-4. Ja, normalt så stänger ju Daniel Johansson klubban och skjuter högt i hörnet där Timfors ställer sig. Undrar om inte Daniel känner att han flyttar sig och tvingar och känner att jag måste ut med bollen lite till och därigenom tar den i stolpen. Och vad tidigt han går åt sitt vänster där, Timfors. Och det här har ju naturligtvis Villa scouta. Min känsla från läktaren och hur jag liksom känner det är att oftast skjuter Daniel Johansson högt och i målvaktens vänstra. Jonsson. Landström in med den här bollen. Det är en styrning som resulterar i ett nytt mål. Ja, vilket klassmål. Vilket klassmål. Och det är 6-5. Kolla på den här framspelningen och kolla på styrningen. Ja, utan att se någonting vem som gör målet. Känslan att det är Robin Andersson. För han bor ju i straffområdet. Jag ska se där Landström. Är det Daniel Johansson kanske? Ja, det är Daniel Johansson. Jajamän. Och vad starkt av honom med tanke på straffmissen. Han kliver fram här istället. Snyggt. Snyggt mål. Rysa läge nu. Ja. Slå i den i mål. Skjut i sådana fall. Gör de mål så är det över här. Och det blir alltså ett täck där. Och Västerås sätter fart. Jajamän. Västerås kanske kan komma fram med en sista möjlighet. Blir det en sista möjlighet? Flodström får fram bollen. Sämre bollmottagning. Här är Grön. Och det är en minut kvar när den där bollen kommer in. Och det är ett jätteläge. Och det är bra fotboll. Och det är superchans på returen. Det är lite över den. Det är chanser i massor. Det är 2-3 stora möjligheter. Timfors räddar. Han räddar det, Timfors. Nästa chans. Bombar. Och så tappar han bollen. Han slår bort den på linjen, han Martin! Han slår bort den! Den är på väg att gå in! Det värsta jag sett! Åh herregud, repris! Han tappar den, gör enorma räddningar innan, sen tappar han den! Är det Martin Hammarberg? Ja, där kommer första läget. Räddning! Och titta på den där chansen! Hallå. Och de räddar där! Och är uträknat i den där situationen! Nästa läge, tack! Här! Pang! Den växer på in. Oh. Ja, det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Och friläget för Villa Lidköping skjuter över. Det återstår några sekunder i den här fullständigt fenomenala SM-finalen. Det är cirka 10 sekunder kvar. Kanske ytterligare sekunder. Titta mot domaren här. Spångberg lämnar över bollen. Titta på domaren. Lyfter in den här bollen Landström och det är en tilltassad situation. Och de får undan bollen Villa Lidköping. Tittar återigen mot domaren. Det är x antal sekunder kvar. De kommer inte att blåsa av ännu. Karlsson dribblar. Tar sig förbi där ute på kanten. Karlsson mot Kjellsson som räddar. Är det ytterligare sekunder kvar? Vad händer? Ja, det är en fullständigt otrolig avslutning. Fullständigt otrolig avslutning. 3 minuter signalerar Lobe på. Det är sista anfallet. Ytterligare ett läge för VSK kommer skott. Och det är mål! Fattas bara! Spångberg! Och det är förlängning! Det är helt otroligt. Åh, herregud! Det här är bland det mest galna jag sett. De
lägger till ytterligare sekunder. Karlsson har friläge i momentet innan. Spångberg skjuter från distans. Tar den på någon eller? Tar den på någon eller? Jag måste se. Ja, det ser ut som det tar på en vilda spelare och går i mål. Och Martin Karlsson har friläge. Nej, jag är mållös. Nu måste vi andas. Men vad händer? Vad får de där sekunderna ifrån? Det blir ju så mycket tidstillägg. Och jag tror att det där är starka protester nu från Villa Lidköping. Har nu samlat ihop sitt lag. Vi har förlängningsläge. Sudden death 2x10. Och ni vet ju vad som hände i fjol när det också blev förlängning. Då avgjorde de direkt. Är ni med? Men våga spela nu! Vi måste göra det! Vi får inte bli passiva! Ja, jättebra! Lugnt och fint nu, grabbar! Hivra inte ihop, se till att vi är samlade i försvaret. Titta inte bara massa boll, utan titta vad faran är runt omkring. Är ni med? Det är våra match, grabbar. Vi är hjältar nu! Vi är hjältar nu! Kom igen! Kom igen! Nej, jag måste andas fortfarande. Nu ska vi ta oss igenom sadden här, Chris. Ja, hur ska de kunna samla ihop sig här, Villa Lidköping? För det är ju naturligtvis så att det finns lite demoner här. Ja, så är det. Så är det. Ska det bli tredje finalen på rad? Ytterligare en sadden mot Västerås. Och ett mål här så är alltså matchen avgjord. Ett mål här så är matchen avgjord. Ni vet ju också att det är ytterligare sekunder då kvar på utvisningen. Ja, stämmer bra. Görling är stark i den där situationen. VSK har yta här på vänsterkanten. Spångberg bra brytning sen utav Persson. Vi går strax över i SVT 2 när VSK anfaller ute på vänsterkanten. Finns Flodström, vad hittar han på? Kommer in med den här bollen centralt och det är farligt. Och det är riktigt farligt och det är ytterst nära ett SM-guld igen till VSK. Ja, de måste samla ihop sig här nu i Villa Lidköping. Ja. Villa är ordinarie nu. Man spelar med 10 man. Ja, Edlund är inne. Ja. Vi ser honom längst där framme. Edlund är inne. Karlsson. Ja, starkt av Martin Karlsson. Ska vi få ett avgörande här istället till fördel för Villa Lidköping? Det är Löfstedt där ute på kanten får in den här bollen. På täckande spelare är returen ut till Villa. Så kommer i Nyvån och kan avgöra. Villa Lidköping! Ja. Edlund. Naturligtvis Kristoffer Edlund. Och planen stormas här utav entusiastiska supportrar i den mest galna SM-finalen vi har sett. Helt sjukt. Och i momentet innan har Västerås ett kanonläge. Eller kanonläge. Ett bra läge att avgöra. Ja, de berömda marginalerna. Ja, men det är helt otroligt starkt här utav Villa Lidköping att komma tillbaka när de är i brygga i en liten bit ifrån att åka ut. Den där bollen i momentet innan var precis utanför och Timfors på andra sidan, han bara gråter. Och naturligtvis har lyckats och knappt det är sant. Och så här går det till när de avgör. Här är de starka på andra boll. Här är de starka, det är Augustsson. Ja, och så Broberg får bollen där, hittar. Visst är det Edlund i slottet. Edlund avgör. Där, fin passning av Joel Broberg. Ja, det här måste vara... Ja, vilken final. Vilken final. Det mest underbara målet han har gjort i sin karriär med tanke på hur den här utvecklas i den här SM-finalen. Och så vinner de till slut en SM-final när de är faktiskt uträknade. Nu ska vi njuta av de här bilderna när lagkaptenen åker fram. Där är Martin Karlsson.